Hey, i dag är lördag den 17 oktober. De fattiga idag i Örebro, så är det de hemlösa idag. Jag står just nu på Våkhustorget. De har ordnat fest för de hemlösa. Underhållning, och de bjuder på soppa, macka och rådgivning, som ni ser där. Jag ska prata om goda gärningar. Jag vet inte om ni vet, men jag tror inte de dagens generation vet vad goda gärningar är. Goda gärningar är att hjälpa de behövande, alltså ge någonting bra som du känner bra, som mår själen bra. Och jag fyller år snart, nu på tisdag, och jag vill ge goda gärningar, så idag är bra chans att ge goda gärningar. För att det är hemlösa idag, så man kan gå dit och ge bort pengar till dem eller någonting som de behöver. Ja, vi går. Ibland är det enklare när man är två. Ibland kan man inte. Och hur allt hon ter sig, glöm aldrig mig, för jag kommer att tänka på dig. Like a police in charge all the pain that you're fighting here. Hej, Jan-Erik heter jag. Bostadslös, boende Örebro. Hur ser ditt liv ut? Jag får söka nytt natt, härbärge varje natt. Hos mina vänner. Alltså, får du hjälp någonstans att hitta egen försörjning? Egen försörjning? Jag går på försörjningsstöd. Det får du hjälp. Jag har så under 3000 att leva på i månaden. Men inte till hemmet? Då, nej, inte till hemmet. Hemmet får du inte hjälp någonstans? Nej. Politik och sociala vill inte hjälpa dig? Nej. Men du är svensk medborgare, Sven. Jag är svensk medborgare, ja. Har du jobbat tidigare då? Ja, många år sedan. Men sen efter det ingen... Nej, försörjningsstöd. Okej, jättekonstigt. Ja. Och hur länge har du varit hemlös? Ja, senaste åren. Hur ser framtiden ut för dig? Alltså, vad har du för planer? Ja, det är att få tag på en bostad med tiden. Jag vet inte idag. Tack så mycket. Ja, okej.